CP-kaffe kan man dricka när som helst. Och hur mycket som helst. Varje kopp bidrar till järnfonden. Jag tycker verkligen att det är dags att bryta den tabun som har funnits med just ordet CP. Söt. Det är ju tack vare Della som vi valde att just skänka till järnfonden. Hon hade fått en järnblödning i min mage. Och som följd så har hon en hjärnskada, funktionshinder och en CP-skada. Även om vissa dagar är väldigt, väldigt jobbiga så ger hon ändå väldigt mycket energi för att hon är så himla glad. Det är dags att ge någonting tillbaka, tyckte vi. Då föddes Beans and Brains. Vårt mål är ju då att samla in 800 000 med folks kaffepengar. Här har du olika blends som vi har i olika rostningsgrader. Vi hade ju Caroline Kabert över idag. Hon är en av våra ambassadörer som är med. Hon ska ta fram sin egen rost i samarbete med oss. Vi vill samarbeta med influencers för att nå ut. För då kan vi verkligen göra skillnad. Flera borde starta företagsinsamlingar. Stoltheten i att jobba på ett sånt bolag där man vet att ja, men de skänker vidare, de hjälper andra. Det kan bli en fin sak inom företaget. Om man tror att det är svårt så kan man alltid kontakta Järnfonden så får man hjälp. Ganska enkelt att starta en insamling. Som det ser ut idag då, så kan man inte få en hjärnskada ogjord. Så för Dellas del så kommer hennes hjärnskada alltid att finnas där. Men målet med att samla pengar till Järnfonden är ju att med forskningens hjälp kunna i framtiden göra en skillnad i någon annans liv.